hjertelig opp og velkommen til en video jævklubb som er fett fucking bra. Alright, alright, alright. Vi står her i London, jeg står i London, vi er altså bakom kamera. Tjena, hej. Läget nice? Nej, ja. Jag måste sluta med det. Vi är i London, vi är fortfarande i London, vi var här igår och föregår och bla bla. Vi är här imorgon också. Skit nice. Vi är nice, idag, imorgon, alla dagar. Det är imorgon idag, det är massa dagar. I alla fall, damer och herrar, jag kan inte sätta mycket om London. Vad man gör här egentligen, vad som finns att göra och så vidare och så vidare. Och jag vet att väldigt många av er vet vad man kan göra här. Bra grejer, roliga grejer, vad man ska äta, vad man ska dricka. Sevärdheter, göra, utföra grejer också. Så, det vi tänkte göra i den här videon är att vi ska lägga upp en Insta-story, kanske Snapchat-story också. Skriva, bara tja, vad kan man göra i London? Käka, dricka, utföra grejer, alltså vad är bra till som har varit i London liksom. Och så kommer vi ta de fem bästa grejerna, eller de som blir liksom topp fem populära som folk skriver mest, kommer vi göra helt enkelt. Så vi ska göra några grejer idag och några grejer imorgon. Så blir det liksom de topp fem bästa grejerna man kan göra i London, enligt er. Kan man säga så? Ja. Ja. Det här är ju en liten... Det här är en liten, vad ska man säga, vad heter ordet? Spin-off eller rip-off. Rip-off är det inte, för då är det ju copy-copy. Spin-off. Det här är en liten... Vad ska man... spin-off. Okej, okay. Det här är en liten spin-off egentligen på JLCS, typ såhär, följarna bestämmer vad vi ska göra. Men det är inte exakt, de ligger upp så här: vad ska vi göra? Ta en taxi eller cykla liksom, det är inte det vi kommer göra. Vi kommer bara, vi ber egentligen om idéer vi ska göra och sen väljer vi det. Det är en liten spin-off på deras idé egentligen, så en big shout till JLC för idén som vi gör om lite grann. Jag kommer länka deras kanal Dumbblown, ni har sett deras videos, fett bra. Så jag kommer lägga upp en story här, en story of my life helt enkelt. Vi tar lite bilder, syns vi snart om uppe, ska visa liksom. All right, här har vi då en bild vi tänkte lägga upp. Och här kommer jag skriva bara, här ser man, det är London och bara bla, man ser att vi är här. Så ställ frågor, ska jag bara svara på den? Nej, alltså då, folk får bara svara, Insta DM. Så vi ska komma ut en liten text nu och så syns vi när det är svaren börjar rulla in. Exakt. Om det är så att ni vill svara på såna här grejer i framtiden, följer ni Sam för E2 på Instagram. Länk down below eller kommer på skärmen här. Smack. All right, här har du bilden. Jag skriver all right, behöver alla tips på vad man kan göra i London. Det kan vara något man ska käka, dricka eller utföra. Vad som helst. Gärna det roligaste du eller hört någon annan gjort i London. Skriv DM. All right, så nu har vi uppat de här storiesarna. Det vi gör nu egentligen är att bara går in här. Ja. Vi kommer gå runt och vänta typ så här en kvart 20 minuter och sen så det folk har skrivit mest, det kommer vi göra och det kommer bli fett nice. Om ni vill ha fler såna videos typ när vi drar iväg till ställen, alltså utomlands, städer, vad fan det kan vara som helst. Lämna like, lämna prenumerant på kanalen så hashtag vi team Jocke och Jonna i kommentarsfältet. Nej, det är inte alls. Vi stänger av kameran nu och går ifrån. All right, jag kollar DM nu på Instagram och vi har fått alltså extremt bra, mycket. Ja, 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 alltså alla ni som har skrivit Insta DM, alltså när jag la upp den här storyn, verkligen tack, stort tack till er. Det är ni som gör den här videon liksom. Det är hur mycket DM som är. Om ni kollar här bara nu det är bara fullt. Ja, man ser inte, men det är så här bara nu, ja, det är fullt överallt. Vi kommer göra de här alla de här grejerna utan så här inbördes ordning, men vi kommer i slutet av videon så här ranka vad vi själva tycker är värt en värt en första plats, andra plats och bla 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 till fem liksom. Så dit vi ska nu är The Shard och det är alltså ja, det är så många som ska vidare, det är helt galet verkligen. Så mot The Shard och det är det för något om vi ska berätta lite snabbt. Det är alla bara gå till diamanten typ. Man, diamanten och många skriver The Shard, men det är samma sak typ. Det är en stor bara byggnad bara rätt upp typ. Ja. Och så kan blocka upp till toppen. Och där tror vi det kanske finns en bar. Ja, det ska tydligen finnas en bar där. Nu drar vi till The Shard i alla fall och kollar hur det ser ut. För det kan vara sjukt bra utsikt därifrån och så vidare. En kvart att gå dit så en kvart vi ses. Ja. Alright, vi är framme, vi är knallt hela vägen hit. Jag ser en gymgrej. Jag ser en gymgrej också. Cardio. Okej, vi ska hela vägen hit upp. Om ni ser man? Det lär sig skitstort ut på fishar. Ja, alltså man får inte riktigt något perspektiv när det är fishar. Det är högt som fan idag. Det är högt som fan. Nej, men vi ska väl ta oss upp dit helt enkelt. Så får vi se vad som händer. Ja. Vi myglar till oss lite studentgrejer här. Eller mygel var det egentligen inte. Nej. Kostar det att vara trist? Det kostar att vara trist. Men det är väl nog bra ändå. Sen vad vi gör där uppe vet du fan. Men vi gör det för att ni skrev det här. Ja. Ja. Tjena hiss. Nu ska vi upp. Vi ska hissa upp så vänta på att få komma upp. Jo fan, det går smidigt. Det är mycket folk här faktiskt. Nej, det är inte alls. Tycker du inte? Nej, jag kan tänka. Alltså, det är ju ovanligt. Alltså, såna här grejer kan vara helt sjuka, tror jag. Ja, okej. Alltså, när det gäller människor. Då har vi satt ur då. Eftersom man åker till våning 33 och... Jävla ballt. Eftersom man åker till våning 33 så byter man hiss där till en annan. Tjena. 33 våningar på typ 15 sekunder kanske. Ja, nu ska vi ta en till hiss här. Åka typ 30 våningar till någonting. Så ja, det blir galet. Ja,
Ja, kolla snabbt en gång. Hopefully I've timed it right. 68. Little bit. Fingers crossed. Alltså... Är det en axa där i början? Ja. Alltså mina öron blir så här... Nu är du jätteinsomad. Pluppa till, ja. Klicka till. Åh, oh, jävlar! Nu växer jag uppe. Nej, det är en våning till. Tjena! Yes! Tjena! Oh, pam pam! Borda på 72 våningar upp. Jalla då! Det är kallt! Men vi är utomhus i jävla nöt. Jaha, all right, vi är högst uppe nu. Och hur många meter höga är den? Det kanske gör, det är... Vi vet inte. Ja, det står typ på skärmen nu. Bam. Så här rökt upp här vid just nu i alla fall. Känns lite läskigt. Jävlar vad fett. Alltså jag kan säga så här. Jag är så jävla höjdrädd. Jag skojar inte. Jag är så jävla rädd för höjder. Det här är lite läbbigt. Men jag känner mig ändå så här rätt safe här uppe. Ja, man känner sig säker. Nej, vad gör du? Nej, men nu är vi här uppe. Nu har vi gjort ena grejen. Och alltså, kolla här. Kolla här. Moet. Moet. Den här stora även. Ja. Man kan så här beställa in en drink. Ja, man kan det. Jag har sett folk gå runt och dricka. Ja, men för någon skrev på Instastory bara, ni måste beställa champagne när ni är ja, uppe. Ja, här. Take a seat, take in the view and a member of the staff will be over to take your order. Ska man kanske göra det då? Kanske, kanske inte en sån. Eller släpper vi bara Nocco? Oh, Louise. Ja, knäppte precis en Nocco här uppe. Alltså, röda bär. Men alltså, jag har aldrig testat den här. Eller har du gjort det? Ja, men jag vet inte om den är så här, om du chillar i Sverige längre. Jag vet inte. Ja, den var asgod. Alltså, lite. Nu ska jag alltså hjälpa till att ta en bild här. Snyggt, snyggt. Det är lite kul här, för alla tar typ så här sitt egna lilla spot. Ja. Man får, alltså kolla, ni ser härifrån. Här går det en pelare till en annan pelare. Och man får sin egna lilla så här area här, eller area, i typ så här några minuter. Sen kommer någon och bara kockblockar liksom. Så det är så sjukt. Ja. Jag vet inte, vi har haft typ så här 4-5 olika så här ställen nu. Ni ser alla står överallt här och har sina egna liksom. Så det det är lite kul ändå. Här har de sin. Här har de sin. Kom, nu bara för en ledare. Nu satt ni bara precis här. Ja, då bara smack bara. Löp hit. Ta den snabbt som fan. Men du, jag ska vara helt ärlig och säga att jag tror vi kanske börjar rulla ifrån snart. Ja, vi är lite hungriga. Vi är fett hungriga. Men vi har typ gjort vår grej här liksom. Vi tar lite bilder. Vi har filmat lite. Vi har kollat. Och det är väl inte så jättemycket egentligen. Alltså förutom utsikten. Alltså det är typ det. Ta lite bilder. Sen är det jävligt kallt här uppe också. Ja, och vi är utomhus. Exakt. Om man inte har kapat det. Ja, och det är kallt jävligt högt upp. Desto högre upp man kommer. Så vi tänkte, vi är fett hungriga. Dra och käka någonting. Och sen ska vi göra nästa grej som ni har skrivit. Det är lite komiskt. Vi ska ju damma lite fish and chips nu. För det är ju många av er som har skrivit. Och så tänkte vi så här, var hittar man det då? Så skriver man bara fish and chips. Kommer upp så här, near me. Så det är skitbra, det vill säga man ska hitta en matbutik så bara nära mig typ. Så bara, ja. Det tyckte du var jättekul. Lite småkul. Lite småkul. Klipper ur det här. Okej, så en annan grej ni skrev fett mycket också var att vi skulle, vet du, käka fish and chips. Vilket är så en typisk grej i London man egentligen käkar, eller? Ja. Det är ju typ det. Bra damm, remouladsås. Men lite fish and chips, det borde finnas lite överallt. Jag har sett typ att det finns typ överallt. Vi ska lägga något bra här borta. Vi kan kanske ta en fake taxi dit, vem vet. Så det blir gott, för det passar jävligt bra eftersom vi är fett hungriga. Vi har inte ens ätit lunch. Och klockan är ja, lite rätt mycket, så ja, så kan det gå, så kan det gå. Här, award winning. Fish and chips. Eller hur, award. Alltså det måste vara bra grejer. Och det är så här det ska vara, man ska ju bara köpa ett litet hål. Exakt, man ska inte ens kunna sitta någonstans och käka. Eller okej, det kan man till. Åh, jävlar. Ja, vi beställer och så kollar vi vad det har evigt då. All right, maten har anlett här och ja, det här ser fan bra ut. Pommes och grejer bara, bam bam. Men remouladsås tycker jag. Ja, remouladsås. Eller marmelad kanske. Något sånt där, det här är bara vinäger. Hon bredvid oss sitter där och käkar, hon har någon nice sauce. Vad fan tar vi den? Vi frågar. Då ska vi testa vad det går för. Vad fick vi något? Mayo, var det nice eller? Mm. Så vi börjar med typ en pommes här. Kolla vad den har erbjuda. Åh, jävlar vad varmt. Och vad är oddsen att minneskortet tar slut exakt när jag stoppar pommesen i munnen? Och jag märkte ingenting. Så jag satt där och snackade och sa vad jag tyckte om maten och bla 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 i typ så här 5 minuter. Sen märkte jag att fan, minneskortet är slut. Fuck.
Okej, då har vi kört klart här. Alltså jag ska vara helt ärlig och säga att det var typ sådär. Jag vet inte, det var gott till en början. Jag var sjukt hungrig. Jag är fortfarande lite hungrig. Nej, men det var typ så här nästan äckligt till slut. Inte äckligt, men så här. Jag vet inte, jag tycker det är jobbigt att bara käka samma mat ut så här. Så till slut var det lite onajs. Men det var gott till en början. Det funkar väl. Så det får en, alltså det får en 2 av 5. Va? Samuel, jag vet inte, vad lite hård. Vad ger du för något? Men jag var inte rätt sås och grejer liksom, vad fan. Okej, 10 av 5 för min del. Ja, och jag är så jävla törstig, vi tog ingen dricka dock. Så nu måste vi, jag tror vi rullar bara ner det. Nu ska vi ju då köpa en dricka, så jävla törstig, bla bla. Ja, då testar det. Nu köpa en dricka och sen ska vi kolla vad ni mer har skrivit i CDM. För det är, alltså ni har bombat sönder min CDM. Och det är bra som fan, alltså verkligen. Tack som fan, ni hjälper till med den här videon. Eller det är ni som gör videon med andra ord. All right, allopa. Nästa grej vi tänkte göra, det här är högt, högt upp på listan som jag tror jag kan vara typ så här topp 1, nej topp typ 3, 2 grejerna ni har skrivit. London Eye, bam, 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 då har du. Men, vi tog oss hela vägen hit, tog tunnelbana, knallade och allt möjligt. Sen när vi kommer fram, jag bara sitter så stilla, jag bara, men hallå, är den ens öppen? Vi går in på luren och kikar, och vad är det står? Den är stängd till den 23 januari, så den här är inte ens igång. Det blir ingen London här. Vi ser om vi hittar något mer som någon har skrivit. Ja, alltså ja, exakt. Vi kommer kolla in så det med igen och kolla vad den har skrivit. Om det finns något annat i trakterna vi kan göra, då drar vi dit istället. För det här var en grej vi skulle göra. Ja, visst, det var en grej vi skulle göra, men det går tyvärr inte. Jag ser att det är något annat som är igång där inne dock, ser du. Vad fan, nej. Nej. Vi kollade lite Instagram nu precis och vi såg att många skrev att det måste ju ta en bash. Det är något liksom, ja men dra in på en redig pub här i London och bara ta en bash. Det är liksom, vi är 18 nu. Vi är 18, så vi får ju lov att göra det. Och det här gör vi då endast för videon. Content liksom. Ja, jag ska vara ärlig och säga att jag tycker inte bash är jätte nice. Jag tycker det kan vara jävligt gott till mat ibland, men bara så här en bash där i så här helt nyktert tillstånd sådär. Jag vet inte. Men vem vet, kanske är skitman så här. Så in på en bar som vi hittade på gatan. Ja, det fanns lite bra grejer här. Det är någon det är en tunnelbanan går här uppe. Så det ligger, alltså här uppe går tunnelbanan. Så det ligger massa barer här inne under tunnelbanan. Exakt. Men vi går in och kollar vad det går för. Tripoloski. Här har vi det. Och tap. Okay. Och tap är då där man liksom häller ut ölen ifrån. Kom och ställ dig för något. Något kul. I want something fun. Det var en kernel IPA. Den är så vass ut. Så vi tar 2 olika bärs. Så jämför vi lite. Det är viktigt där med procenthalt per milliliter. Och den rankar högt. Då sitter vi inne på en lite mysig pub här i London. Jag sa att jag ville ha något kul. Vi var lite jobbiga mot han där. Men jag fick, vad blev det här för något då? Jag har ingen aning. Nej, jag vet inte, han hällde upp någonting bara. Jag vet inte vad det är. Jag testade lite rätt. Skål. Det smakar ju vanlig farsa liksom. Jag tror bara det är en vanlig pilsner. Ja, det är bara en vanlig, ja, jag tror det också är. Ja, det var gott, alltså det var gott faktiskt. Men om jag säger så här, vi har ju någon till öl. Ja, IPA här, det är ju riktigt bra grejer. Ja, 7,3%, men det blir så när man gör bärs egentligen. För grejen med IPA var att man skulle ju skicka den till just Indien. Det är därför den heter India Pale Ale. Då var man tvungen att göra jävligt stark, så att när man skickar den på fartyget så skulle ölen hålla sig. För är det mer alkohol så jäser den inte lika mycket. Därför finns det IPA. Och där fick du en liten ölekon. Ja, men den var bra, den var riktigt bra. Lite fruktigare än vanlig öl. Ja, det ser ju ut som lite juice där nästan. Ja, men det är riktigt kul liksom. Men ska vi slänga en trail? Ja, testa. Det var ju bara, jag vill ha tillbaka mig sen. Ja, okej. Okay. Ja, men jag tror bara det vart en König Pilsner här. Ja, alltså. Ja, det var. Jag tror också det. Testar jag din då? Och ja, luktar, doftar väldigt fruktigt. Ja, men den här var bra. Den här var fan bra. Jag tycker det. Ja. Och jävlar, det var så här flera olika eftersmaker. Nej, men vi sänker de här bärsen och sen så... Kanske vi behöver testa en till öl? Ja, vi kanske behöver testa en till öl för att se vad de har mer. Det är lite större liksom. Så, vi slänger ner kamen, så hejdå. Vi är på hotellet nu och vi skulle ha en liten summering om vad vi tyckte om bärsen och grejer, baren. Vi tog väl typ egentligen den första bästa vi såg. Det finns ju garanterat mycket, mycket bättre, mer stämning grejer. Det var ingen värstingstämning, den var väldigt liten. De hade 23 öl på topp.
Ja. Så det är så här bra utbud. Ja, det tycker jag också. Ja, det får ändå like med. Jag tyckte det var trevligt. Vi har fått som sagt hur mycket med DM som helst. Och vi kommer fortsätta med videon imorgon. Och göra andra grejer när jag skrivit. Så imorgon kommer vi göra riktigt feta grejer faktiskt. Det kommer dunder. Och det ser ut just nu. Vem vet, det kanske bara vänder helt. Nu bara skriver helt nya grejer. Och då får vi sitta där och göra något helt annat. Exakt. Men som det ser ut just nu blir det riktigt bra. Det blir riktigt bra. Alltså fan, för dem är det så här att bara vänta en halv sekund. Vi måste vänta liksom flera timmar. Måste sova och grejer. Ja. Fan, det är orättvist. Vi är skittaggade och så bara, tänk, det kanske bara, om vi hade gjort det idag, då hade vi fått göra det. Men tänk om det vänder imorgon, så får vi inte göra det. Ja, jag hoppas fan folk skriver likadana grejer imorgon. Men precis som imorgon då. Tjena, välkommen till en ny dag. Frulle, bra att ha. Du är vad du äter. Men vi ska göra king grejer, så häng på. Vi tänkte fortsätta med videon idag, där ni skriver liksom tips och grejer man kan göra här i London. Och alltså det här måste vara typ alltså på etta, första plats. Och det är Madame Tussauds. Och det är då ett, inte museum, eller vad kanske det är det? Ja men det är typ. Det är typ ett museum med vaxdockor av alltså kändisar. Alltså nu menar jag inte liksom Paradise Hotel kändisar, youtubers. Nej. Eller sådär. Nu snackar vi om riktiga kändisar. Alltså det är såhär Michael Jackson, Arnold Schwarzenegger. Alltså wow, alltså King Kongs verkligen. Vi hoppas Arnold är där nu. Vad säger du? Vi hoppas Arnold där, kan vi langa en dubbelbicka med. Nej men alltså, de har gjort det liksom med vaxdockor, vilket är väldigt, väldigt verkligt. Och det är fett coolt, alltså. Och det är liksom, det är folk som skriver på Instagram. Vissa är liksom 11-12 år, vissa är 27, vissa är 30, vissa är 18-19. Alltså alla åldrar har skrivit där, alla tycker det är nice. Så jag tror det är någonting som alla typ tycker det är nice att kolla på. Så jag tror det kan vara fett som fan. Så jag är fett taggad på det, du har varit på det innan. Ja. Och hur var det? Det är helt orimligt, alltså äkta. Det är sjukt, det är riktigt sjukt. Men själv till jag och Samuel ska dit för att vi ska prova ut våra dockor. Exakt, så som kanske står där i framtiden liksom. Ja, så vi ska dit ta lite mått och sen. Hej, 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 yo! Okej, vi tar för Madame Tussauds. Efter mycket om en. Nej, men vi knallade en bit, det tog lite tid att gå. Men nu är vi framme. Många kanske tycker såhär, men hallå, får du verkligen filma inne på ett museum och bla bla bla. Vi var väldigt osäkra till det också förut. Men vi googlade upp och det stod såhär, vi står med, yes, you are allowed to record. We encourage you to film. Exakt, så det är såhär. Man får verkligen, man vill verkligen, man ska filma. Kolla, den här grabben tog ju bilder utanför precis. Ja. Fan, som det är ingen exakt. Ingen är som han. Så om någon säger åt oss att vi inte får filma det, då kommer bara trycka upp luren i deras snill och bara nej men, ja, ni fattar. Vi bara kom in här och så står han här och chillar. Jag bara trodde det var en riktig gubbe på riktigt. Lite fun fact var att vi höll på att missa vår tid här med en minut. När vi köpte biljetten då var det så här. Finish this checkout in 3 minutes or you will miss your time. Så gjorde vi det, så bara gick vi och ställde oss i kö till det vi trodde var museet. Sen kom jag på att det här är kön till att köpa biljetter med kontant, inte för att komma in. Vi hade redan köpt liksom med kort, så vi gick till fel kö, stod där i några minuter i onödan. Ja. Men nu vinner vi, han precis in i sista sekunden här. All right, så vinner jag då. Ska vi se om det är nice som alla säger. Oh, svall. Frisyr. Är han någon real eller är han... Han är inte real. Han är inte real. Han är real. Alltså jag tror fan vi kommer bli prankade rätt många gånger här. Jag bara, ey Samuel, vi måste flytta på oss, hon tar bild. Alltså, jag var helt hundra på. Jag var helt hundra på att hon tog en bild. Tänk om hon bara prankade allihop här inne. Är hon levande eller är hon inte det? Det är läskigt alltså. Det är på riktigt jävligt läskigt. Snygg! Det roliga är att de är inte ömtåliga för 5 öre. Alltså folk så här, man kan ju sitta och chilla med dem och allt möjligt skit. Och man kan hålla om dem och pilla på dem och... Vi flyger in till ett annat rum nu. Which way? That way? Tell them. Hey, King Kong! King Kong! Jävla vilken hund, vilka tuttar. Ja. Men tacka fan för att jag får bra fysik och någon jävla nisse liksom kletar i hela hand. Ja, den är sjuk, den är sjuk. Special tack Jag såg precis en legend här inne, han står här. Dock har han kläder på sig, vilket är lite så här. Ah, men okej, det funkar, okej. Du måste ju langa en bicka med han. Och här har vi också en legend. Kostym. Det känns typ vidrigt att stå så här. Alltså det känns ju, alltså jag skojar inte. Det känns som att det är någon, 110%. Legend. Jag skulle nog säga att alla är någon sort. Alla är legend. Ja, exakt. YouTube. Hej, det är bara YouTubers här. Jockeborg kanske är ändå, eller? Det är det vi sa innan bara, det är inte YouTubers här och grejer så här. Men är de här YouTubers? Jag antar det, eller? Jävlar, record your own vlog. Som vi vill testa. Det räcker en vlog nu. Den här tiden, världsrekordtiden. Ah, man blir lite tårögd. 9:58. Kör din YouTube-boxningsmatch så måste ju du väga in i en viktklass. Det ser du ju här. Du kan se vilken viktklass du är. Vem viktar du? Middel. Är det dåligt?
Ja, alltså, du kan i alla fall ha varit light heavyweight. Light heavyweight champion. Vilka är det här? Kim Kardashian? Nej. Jag hittade en annan, känna hej läget nice. Fan är som han. Trump. Ooh. Profil. Det här förväntade mig fan. Var fan är hans Yeezys? Vart är fan, vad har du varit i dojna? Jag till och med på med Yeezys. Kom igen då, kör en låt då. Men kan inte du köra en låt då? Kan ni? Och där är vi The Beatles. Legender. Den här var jävligt bra gjord måste jag säga. Alltså ruggigt bra gjord. Bara kolla. Jag säger legend ordet alldeles för ofta nu, men alltså jag skojar inte nu. Riktig legend. Ja, alltså nu jag snar, alltså Kanye West är väl inte liksom en legend riktigt nu, eller han är väl på ett sätt, men här har vi verkligen en några högre steps liksom. Ja. Och här bak, det här är ju ja, vad ska man säga liksom, en popstar som står där. Ja, mind your head. Tänk med huvudet så. Ja, det gör jag ibland. Kuna på vart vi är på väg alltså. Ja, nu är vi långt in i marken, men det vet jag. Nej, det här är fan läppigt. Vad händer? Nu är det verkligen någonstans i en grotta alltså. Tjena! Det ska vara för långt för den alltså. Åh, håll upp! Svall! Jag trodde också det. Tjena, det där var faktiskt stel. Jag trodde också det. Jag svär mitt liv. Vi såg Kim Kardashian förut, men det här var ju helt alltså. Nytt. PewDiePie borde typ vara här. Det är fan han. Boom. Ja, vi ska ut på bio nu. Jag vet inte vad som händer. Folk tar på sig här glajer här. Sorry. Men en sak som är säker, det är att där får vi inte filma. Det har vi sett skyltar om. Nej, är det så? Ja, men okay. Vi kan inte filma in en bio. All right. Ja. Men vi kollar på bion så säger vi hur det var och vad vi tyckte liksom. Så, kan vi ses snart. Glajerna är på. Jag tror vi ska typ så här försöka rädda världen eller någonting. De stack om något konstigt. Ja, vi får se vad som händer. Tjena, hej! Welcome ladies and gentlemen. Tack. Jävlar, det där var fan sjukt. Star Wars! De här två rötterna. Åh, jävlar. De här två filurerna. Chewbacca. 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 Åh, Samuel, där är du. Samuel, du är här. Va? Tjena! Det där var riktigt bra. Det var fett bra. Mycket bättre än förväntat. Så det här var en stor like från mig. Det kan bli svårt att toppa det här. Hur som helst, nu ska vi faktiskt dra och kanske göra den sista grejen. Förmodligen blir det nog det. Men det vi då ska till nu är en restaurang som väldigt många av er har sagt att det här måste dra till. Det här är verkligen en klassiker här i London. Ja. Och det är Five Guys. Så fem grabbar, fem pojkar. Jag vet inte egentligen om jag har rätt eller fel. Men vad jag tror är väl typ lite som Max hamburgare i Sverige. Five Guys lite som det här. Jag vet inte. Det är inte som Donken och det är inte som BK. Alltså jag vet inte vad. Vi får se vad det är. Vi drar dit i alla fall. Det är inget så här superburgare. Nej, nej, exakt. Gott, det är hamburgare för som inte förstår det. Och ja. Fem killar. Utanför Five fucking Guys. Fem pojkar, fem grabbar, fem vad ni vill säga. Ska käka lite burgare, lite milkshake kanske. Ja, ingen aning. Som jag sa till Alps igår, det ser som stället där de spelar in musik. Bad and bougie. Av Migos. Let's go in. Tjena. Jag beställde dem lite allt möjligt. Okej, det här var inte jätte... Kolla allt ligger här i. Okej, okay. Det var inte random. Jag beställde en Oreo milkshake också. Jag var inte jättesugen på det egentligen. Det är mest bara för att se hur det egentligen smakar här. Här ska mina pommes vara egentligen. Men de, ja, de ligger inte där de ska. Tyvärr fick de en kaffemugg liksom. Här ligger mina pommes här i då istället. Vilket känns lite tja. Så det här ska liksom vara en klassiker i London. Att man drar till Five Guys liksom. Känns lite så här amerikansk nästan på något sätt. Jag vet inte. Vi öppnar upp början så ligger det i folie. Jag tog en bacon cheeseburger. Pommes helt okej. Okay. Inte saltade alls. Så man behöver salta dem själv. En bacon cheeseburger. Så vi kollar vad den här erbjuder. Ja, väldigt knaprig bacon. Jag tycker ju det är sådär. Funkar väl liksom. Bra burgare annars, bra ost. Bra liksom, gott som fan var det. Jag får lite BK-känsla blandat med Max. Vi testar Oreo Shaken då, kolla vad den har erbjudit. Det som skiljer sig här, även om jag är i bilden inte, jämfört med massa andra ställen, det är att man får ju välja allting själv. Du får välja allt du ska på burgaren, du får välja allt du ska i shaken. Jag har en choklad vanilj Oreo Shake, samman tog bara Oreo. Ja. Så liksom valmöjligheterna, vad man gillar liksom, kan man välja vad man vill. Den här var fan god, den här var jävligt god. Ja men den var bra. Det är...
det är nice. Vi kör klart nu och jag måste säga, jag blev mätt av blåten, det blev man. Sen om jag blev mätt av Oreo-shaken eller början, det vet jag inte. Men jag beställde en liten pommes, du med, och vi fick så jävla mycket pommes, det var helt sjukt. Så kunde man hämta mayo grejer liksom och ketchup och sådär, så det är fett bra. Och mayon var liksom, det var ju basic, men det var bra för basic liksom. Så det är fan bra, alltså, jo men Five Guys får fan, de får fan en like med. Ingen superlike, men en tumme upp i alla fall, det tycker jag. Det ska vi ändå ge dem liksom. Alright allihopa, nu har vi egentligen kollat in 5 grejer, eller vi har kollat in 5 grejer nu. Då är vi egentligen klara, men det är en grej jag alltid har tänkt på egentligen hela helgen när vi varit här. Det är riktigt nice bilar här. Vi har åkt en del Uber här, vi brukar åka en del Uber annars också. Men frågan är ju, vad får man för bil om man beställer en Uber Lux? Alltså den dyraste Ubern, alltså det är det vi undrar. Så vi tänkte ta en Uber från där vi är nu till vårt hotell. Det är en hyfsad bit ändå, inte jättelång men ja, helt okej. Och där är det en bonusgrej, där är bara en bonusgrej. Så nu gör vi typ 6 grejer egentligen, men vem bryr sig. Så det blir fett som fan, så upp med luren och beställ en Uber. Åh, den är här, fan vad kul. En Volkswagen. Vi börjar beställa en Uber, så hoppas vi på dundergrejer nu. Lux. Okej, vad får vi för bil? Nu kommer det fram snart. Snart kommer det fram. Snälla. Någon typ så här, en Lambo gärna. Ja. Okej, nej. Det man kan bara sitta två en gång på. S-klass. Det är bra grejer. Det är bra grejer. Okej, men det är 8 min bort. Vänta, right. Vad har det för rating? 4,96. Är det bra? Satan. Är det bra? Ja, det är helt alltså, det är omänskligt bra. Okej, jävlar. Då måste han vara riktig konung. Ja, men det blir bra. Det blir bra. Vi ses när bilen kommer. Då har vi han. Hallå, vi han. Det här var ju nice, eller? Vad säger du? Riktigt nice. Det var riktigt nice. På väg till hotellet nu, sen ska vi inte våra väskor. Och sen måste vi tyvärr rulla till flygplatsen. Sen är det hemgång helt enkelt. Thanks. All right, allihopa. Nu har vi klart. Lite Uber. Nej, men vad ska man säga? Det var en jävla skön ride faktiskt. Ja. Man satt riktigt bekvämt och grejer. Alltså, som jag sa innan, det kostade ju sin peng liksom. Men det var ändå kul att spåra. Jag har faktiskt aldrig åkt Lux innan. Vi tog ju en, vad var det? Uber XL var typ såhär, det var jag en gång. Nej, Black har man fått några gånger. Nej, alltså, nej, åker nej, man nej, tillräckligt vi, mycket Uber vi så... Var, jag och Psy var på en fest och så typ skulle vi till Vive efter. Vi skulle hem till dig sen efter. Ja. Och så typ, varför tog vi Blackens? Eller vad var det vi tog? Nej, alltså grejen är såhär, åker man tillräckligt med Uber så får man så här bättre ibland. Så då fick vi en Black och då var det liksom, det var en jävla typ Volvo T8 typ. Ja, det var fan chill också. Men det här var ju en helt ny nivå. Det var en helt ny nivå. Så nu börjar klockorna ringa om de kan hålla på att sluta. Ring mot sitt slut! Nej, men vi tänkte faktiskt ge lite betyg vad vi tyckte om alla de här grejerna vi gjorde. Jag tycker inte vi räknar med Uber, för det var ju bara en bonusgrej. Ja. Så om vi räknar med alla riktiga grejer vi gjorde som vi så här, ska ge betyg så... Det är lite stelt, för vi har inte snackat om det här. Om vi låter en bil åka förbi här. Vi har inte pratat om den här ordningen ännu, så vi får ju lite så här höfta den. Ja, okej. Okay. Vi har ju rätt klar etta, va? Alltså, okej. Okay. Jag tycker vi börjar... Det är med bakifrån? Ja. Ja, jag kan säga så här. Det är fish and chips. Ja, fish and chips måste jag säga var sämsta. Jag åt inte ens upp till slut, jag tyckte det var lite äckligt. Jag tyckte inte det var nice. Det finns säkert bättre fish and chips ställen. Fast det var så här, den skulle ju vara bra den där. Den skulle det? Så det var, ja. Nej, jag tyckte... Ingen remouladsås. Nej, inga, vad fan. Marmelad då? Ja, nej, inte ens marmelad. Okej, okay, förlåt. Den kommer nog sist tror jag. Sen måste jag nog säga att kanske bärsen kommer på en fjärde plats. Fast ändå så här, inte för att det var dåligt, utan för att det var så här. Ja, en bärs. Min bärs var jävligt bra. Ja, den var bra. Nej, men alltså bärs är bärs liksom. Vad ska man säga? Min bärs kommer att vara så... Vi hade kunnat hitta en bättre bar, lite bättre stämning. Men vi var inte på någon sån här bärsning. Så... Om jag får bestämma så tror jag slänger min bärs före Five Guys. Du gör det? Ja. Oj. Jag är lite besviken på Five Guys faktiskt. Ja, det var det. Ja. Jag vet inte. Jag, det var typ som jag tänkte faktiskt. Jag ger nog Five Guys en tredje plats. Ja, okej. Ja, men det var så här, vad fan, vi är snackade om det. Five Guys, det var som det var liksom. Ja. Och så ger jag faktiskt en stark andra plats till The Shard, ger jag. Det var jävligt fett. Det var fett som fan faktiskt. Fort gick det. Ja, det gick fort. Nej, men det var, vad kan man säga liksom. Det var, vi var där uppe, det var kingar, det var nice. Och sen får du ge, ja, självklart stod en fet jävla etta till... Madame Tussaud. Madame Tussaud, just det. Med gubbarna och gummorna och allt möjligt vi såg idag. Alltså, det var ju biogrejer också här, så det var... Ja, det var fett nice. Om ni drar till London, dra dit och kolla, tro mig, det jag tycker, det var fan nice. Ja, det var inte överdrivet dyrt heller. Nej, det var inte. Och det var liksom, det är ändå någonting jag tror man måste liksom dra dit, ja. Om man har tid liksom. Det här var våra topp 5 grejer vi gjorde i London under... Baserat på er. Så fett nice, tack så jättemycket för alla tips. Alltså vi gjorde egentligen bara de här grejerna för att ni skrev. Hade ni skrivit att vi skulle, ja inte fan jag. Bada i Tänsen, då hade vi ju levat dem. Ja, då hade vi ju, ja exakt. Så det var ni som valde det här. De här grejerna som vi gjorde nu, de fick flest röster. Dock fick London Eye kanske typ, jag vet inte, jävligt mycket också röster. Men det är stängt, så det gick inte göra. Så då
Då fick vi typ ta en bash istället eller vad. Jag vet inte. Hur som helst, tack för att ni kollade videon. Glöm inte att lämna like. Så hörs vi syns i nästa video. Det här var sista videon från London.